Hej på och välkomna till en ny video och inte vilken video som helst. För att idag är det dags för mig att visa er hela klädkollektionen som jag har gjort tillsammans med Naked som släpps imorgon. Jag är så taggad på att visa er allting så att ni har ett litet hum imorgon ifall det är någonting ni liksom är sugna på att snatcha så att säga. Vi kan väl börja med lite info. Jag bär min vanliga storlek. Jag brukar pendla mellan 36-38. Det är väldigt mycket stretch i den här kollektionen. Storlekarna går upp till 54, vilket är väldigt, väldigt bra. Och har man signat upp sig så är det 0700 som gäller. Och då får man kika i mejlen. Kommer inte någonting, kolla skräpposten. Har ni skrivit rätt mejladress och så vidare. Och sen för resten så är det 800 helt enkelt som gäller. Så jag tänker helt enkelt att vi tar och sätter igång med accessoarer. Så till en början så har vi ett par klämmor till håret. En lite mer så här peach orange och en lite blå lila. Alltså kolla så tjusiga. Jättefina. Sen så har vi ju en tote bag, vilket blir perfekt till stranden eller som övernattningsväska. Den är väldigt, väldigt rymlig och otroligt fin. Kolla så tjusig i det här superfina printet. Här på ena sidan är det sån här fack. På andra sidan är det dragkedja. Och sen så kan man ju också stänga väskan här med ett litet knäppe. Vi ska ju lägga ner båten nästa vecka så att jag är verkligen redo. Och sen så har vi ett par otroligt fina sandaler. Och de ser ut så här och är i den här platåmodellen. I den här superfina mintgrönblå färgen. Och jag älskar ju fjärilar. Och här har vi då designat en fjäril på liksom skon. Så att här ser ni kroppen och sen så går vingarna ut här på sidorna. Alltså så fint och unikt. Alltså jag älskar de här. Älskar. Och samma gällande sandalerna så är de ju true to size. Jag har min vanliga storlek 38 idag. Så nu går vi över till klänningarna tänker jag. Så den första stylen är den här, en bandeau-klänning. Den här är en av mina favoriter. Alltså jag tycker att den sitter så himla fint. Den är i det här trikåmaterialet. Här är en liten sån här gummigrej så att den sitter uppe. Alltså jag har inga problem med att den här åker ner eller någonting. Utan den sitter där den sitter. Och den kommer i två färger. Dels den här med fjärilar på i rosa. Själva längden är ju väldigt bra. Jag gillar ju att upp lite och så. Men den är väldigt bra längd. Så kommer ju den också i den här. Och det är samma print som på totebaggen helt enkelt. Så att här har vi den. Nästa klänning är en långklänning i ett stickat material. Som ni ser, det är väldigt liksom kompakt och det ser väldigt så här lyxigt ut. Och så har den spaghetti straps. Här har vi bak. Här ser ni lite bättre kanske på längden. Den går ju ner till vaderna liksom. Och den här bar jag faktiskt på min kompis student nu häromdagen. Och alltså den är superskön att ha på sig hela dagen. Och den kommer ju även i det här printet som är samma som totebaggen och tubklänningen. Fast här är det lite mer pastelltonat. Så att man har dovat ner det lite. Ser ut så här. Alltså det är så fin. Det här är verkligen en kandidat för midsommar. Med så här en stickad cardigan över. Så fint verkligen. Nästa klänningstyle är verkligen så här Y2K. Alltså jag älskar den. Och det är den här miniklänningen. Alltså den är så himla fin. Materialet är ju hur härligt som helst. Super stretchigt. Det är knyta här fram. Spaghetti straps. Även den här. Där känner man för det så kan man ju faktiskt också knyta den exempelvis så här. Eller så, om man känner för det. Så ser den ut så här helt enkelt. Jag känner mig lite som Paris Hilton. Ska jag vara ärlig med att säga. Och den kommer ju också i fler färger. Så att här har vi det rosa med fjärilarna. Alltså så himla fin. Här har vi lite mer inzoomat på den. Nej men alltså jag älskar den här. Och här kommer ett nytt print som är samma modell på klänning. Den här mini dress. Fast i det här superfina printet. Också så här väldigt Y2K tycker jag. Med så här dusty orange, mintgrön, blå. Så fin va?
Okej, nästa klänning är den här skönheten. Och vi har ett nytt print som är här typ tie-dye. Som fadar ut i olika färger. Det är blå, lila och grön. Mesh-material. Lite såna här detaljer. Fin att ha lite längre så här på händerna. Och det är också en mini-klänning. Och alltså så fin bara. Detta är faktiskt också en väldigt bra kandidat till midsommar faktiskt. Så ser det ut där bak. I love it. Och den kommer ju också i detta rosa fjärilprint. Här har vi den. Alltså, I love it. Nästa klänning hör till ett set som har en matchande kofta till. Kommer då i bland annat den här superfina färgen. Det är grön, blå, vitt. Stickat så här. Och den här koftan, den behöver man ju inte ha till klänningen. Men jag tycker ju om såna här matchande set liksom. Men den kan man ju bära för sig också med något annat. Eller bara den som en topp liksom. Men själva klänningen ser ut så här. Och det är ju då en halterneck klänning. Här ser vi bak till. Cute. Och det här setet kommer ju även i den här färgen. Alltså så fin. I skiftningar av lila, rosa, vitt, dusty orange. Så himla gullig verkligen. Så vi har ju då koftan. Och så kommer ju klänningen här under. Fatta vad goals om man har så här två kompisar som har samma kläder fast en annan färg. I love that idea. Nu är det dags för några set där det är liksom en topp och en underdel och sådär. Så först ut har vi det här magiska setet med en liten sån här söt topp som har knyte här. Här har vi den bak till. Och här kan man liksom välja hur urringat man vill ha det. På plåtningen hade jag typ upp hit. Nu har jag lite lösare så. Det är lite vad man känner för. Man kan ju justera. Och till det så har vi en lång kjol. Så att har man de här två tillsammans så ser det liksom, antingen så kan man ju ha det så här så att det ser ut som en klänning. Eller så har man dem lite som för sig så ser man att det är ett set. Eller så har man delarna för sig med något annat. Och här ser ni kjolen som är så himla fin. Här har vi den bak till. Och detta setet kommer även i det här printet som är ett ni inte har sett hittills. Som ser ut så här. Det är samma typ av paisley mönster som vi har sett på en klänning. Fast i den här färgkombinationen med lila och orange och rosa. Så fin. Här ser ni. Och här har vi ju då också kjolen till det. Så fin. Alltså den här färgen, alltså jag dör. Okej, okay, så det här setet är ju i ett sånt här handduksmaterial. Som, alltså det är så fint. Jag älskar verkligen det. Och det här setet kan man ju verkligen ha, alltså både till vardags. Men också till när man ska till båten. Så kan man typ knäppa upp här. Och så har man den lite som en kofta med sin bikini under. Alltså, så här ser toppen ut. Så, så fin. Jag har ju 36-38. Och i den här kan jag rekommendera att ha då den större av storleken om man pendlar mellan olika storlekar. Så jag har 38 i den här. Och många sådana här set brukar ju komma med shorts. Men jag har ju faktiskt en kjol. Det är den här kjolen. Alltså kolla vad fin. Jag älskar verkligen det här setet. Så tjusigt. Så är det ett litet knutband här. Så ser den ut. Och detta setet kommer ju också i det här printet. Alltså, så himla fint. Verkligen så här lite Barbie, Paris Hilton. Nej, det här är verkligen en favorit också. Detta set, alltid favoriter, men alltså ni fattar ju. Återigen, du och en kompis har varsitt set. Alltså i varsin färg. Alltså kolla på det här. Okej, okay, så det här är ett stickat set med en långärmad kroppad tröja och en kjol. Och här har vi närmare på färgerna, alltså ärmarna, långa, går ut här, men inte nog med det, ryggen, så himla fin. Och till det så är det den här kjolen, so cute, so cute. Och det sättet kommer också i den här färgkombinationen med blått, lite grönt, off-white, alltså 10 av 10.
Så skönt, sticks inte. Sitter ju jättebra och fint. Wow. I love it, love it, love it. Nästa set har en topp och en byxa som matchar till. Det här är faktiskt första byxan för kollektionen, men det kommer en till. Det här är verkligen en sån himla fin variant av halterneck topp. Och jag vet inte hur bra den här färgen syns i kameran. Förhoppningsvis har de bättre bilder på hemsidan. Men det är en dusty orange. Och den kommer också i en pale yellow. Och ett annat mönster. Men i alla fall. Här har vi i alla fall den orangea. Kolla så fin. Har ett band här som går runt magen. Och sen så ett knyte här uppe i nacken. Och till det så har vi den här byxan. Som är super stretchy. Samma färg. Så ser den ut. Och så går det ut lite längst ner. Jag skulle ändå säga att det här setet är en väldigt bra kandidat om man ska till om typ en festival eller någonting. Det känns väldigt så rätt vibe liksom. Och här har vi nästa färg i den. Och det är då, men alltså pale yellow off white. Jag tror som sagt att det syns lite bättre på hemsidan. Men superfint oavsett vad man vill identifiera färgen som. Och här har vi den byxan. Går ut ner till. Och som ni ser så är tyget väldigt fint så att det är lite strukturerat. Så att det ser lite mer exklusivt ut. Och detta sättet kommer också i det här jättefina mönstret. Alltså titta. Det här är ju verkligen en festivalkandidat för mig. Och den som är lite mer vågad i mönster och färg. Medan de andra två är lite mer kanske low-key. Så. Så fint. Jag älskar detta. Verkligen så här 70-tals vibe på det här. Och det har jag ett litet annat typ av material. Lite mer så som de andra kläderna. Inte strukturerat liksom. Och här har vi den byxan då. Det kommer komma ett till set med en byxa och en oversized skjorta. Men först vill jag visa det här som är ett linne. Som är så himla fint. Jag älskar den här lite boxiga urringningen. Kroppad, jättefin. Alltså volang i kant. Och sen så har den ju de här stenarna här. Riktigt Y2K alltså. Och tänk det här linnet till den tidigare byxan. I det sättet. Alltså wow. Och sen har vi också en jeanskjol som är det här printet. Det är samma modell som förra kollektionens jeanskjol fast annat print. Här har vi den. Så fin. Fickor. Älskar. Och det linnet kommer också i en vit variant fast som har de här cerisrosa stenarna. Och här har vi kjolen till det. De här två sätten ni ska få se nu, alltså wow, säger jag bara. Perfekt att ha som så här loungewear. Ha en bikini under, det hade jag på plåtningen. Man kan ha byxan för sig, man kan ha skjortan för sig till något annat. Ha uppknäppt med någon liten topp under. Alltså, man kan göra så himla mycket med det här sättet. Men nu visar jag det liksom tillsammans som det är. Så här har vi då skjortan, lite oversized och härlig. Nu har jag bara knäppt en knapp här, men älskar hur flowy och härlig den är. Också lite strukturerad liksom i tyget. Och här har vi brallan till som är så här loose, går ut så här, fickor. Och det sättet kommer ju också i det här printet som är lite tie-dye liksom. Så himla fint och härligt. Wow. Och här har vi också byxan till det. Den här kollektionen innehåller ju också bikinis. Och det är första gången jag designar bikinis. Och jag, alltså det här är verkligen klockrena bikinis. Alltså det är verkligen my aesthetic, I love them. Så fina. Och gällande storlekar, på topparna så har jag storlek M. Och i trosan så har jag storlek S. Och jag vet att folk såhär, skriver till mig så här: det är så viktigt att du visar hur bikiniunderdelen ser ut på. Men jag känner mig inte bekväm i liksom att zooma in
på mina nederdelar liksom, så att säga. Toppen känner jag mig ändå bekväm i att visa, men ni får helt enkelt ta och klicka hem för er själva. Är ni osäkra på storlek, ta två storlekar, men jag har som sagt M över, S under. Den första bikini-stylen är den här toppen. Så himla fin, älskar den här blå färgen. Den har en sån här guldmässing ring. Bak till ser den ut så här. Här har vi då trosan som matchar till, som också har sån här mässing ringar. So cute. Och den här bikinin kommer i tre stycken varianter på print. Så först har vi då den här blå. Sen så har vi ju den här tie-dye färgen. Så att alltså den ser ju likadan ut på fast det är ett annat print. Till den toppen så har vi den här trosan. Och sen så kommer det också i det här rosa med fjärilar på. Och här har vi även trosan till det. Alltså jag tycker den här trosan sitter jättebra. Jättebra. ja. Och nästa bikini är den här som är liksom en helt enkelt en triangle bikini helt enkelt. Ser ut så här. Här är bak till. Och den kom ju i det här superfina printet. Trosan ser ut så här till. Kommer väldigt fint över liksom höftbenet, eller om man ska säga. Så cute. Och den här bikinin kommer också i det här printet. Rosa med fjärilar. Här har vi trosan. Till det. Och sen så har vi också i det här printet som vi känner igen. Så fint. Och här har vi den trosan. Sen i den här kollektionen så kommer det en till bikini. Men saken är här, det är att det varit lite kämpigt med produktionen på den, varit lite försening. Men vi tycker verkligen om den bikinin så himla mycket att den kommer komma fast lite senare. Så tycker ni om den så får ni hålla koll och jag kommer säga till när den bikinin finns. Eftersom att den inte har kommit till oss än, så har jag inte någon modellbild liksom att visa på den. Utan jag har skissen som jag har lagt in här som ni ser. Det är typ en sån här underwire bra, lite som, alltså jag får lite så här snäck, en snäck vibe på den, alltså ni fattar. Den är verkligen jättefin. Jag har underdelarna till, men inte överdelen. Och underdelarna, det är de här som ser ut så här. Det här går ju att justera på ett band så. Den kommer ju i det här printet, även det här printet. Och den här trosan går ju att ha också till den förra bikinin, triangelbikinin, i det här mönstret om man vill ha en sån typ av trosa. Så det finns en till bikinitopp. Vi jobbar på det. Är ni peppad på den, köp underdelen så länge. Det kommer komma. Det var helt enkelt hela kollektionen. Alltså jag ser så mycket fram emot att använda alla de här plaggen från den här kollektionen i sommar. Även allt från alltså förra kollektionen med klänningar och sånt. Och de här oversized skjortorna som bikini cover-ups. Alltså jag är så redo för sommar. Tusen tack för allt stöd genom alla de här kollektionerna. Jag är så tacksam och jag hoppas att ni är lika exalterad över det här släppet som jag är. Men tack hörni för att ni kollade på den här videon. Ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!